Ja, men det är klart att vi vill vara i final. Men vi får ju respektera liksom rösterna, och det var väldigt bra låtar som gick till final. Och det var många bra låtar. Det var fler än vi som åkte ut som var väldigt bra, tycker jag. Så att det var tufft. Nej, men jag är så stolt för det vi gjorde ikväll på scen. Det kändes så himla bra. Och jag har varit så lycklig de här 2 veckorna som vi har fått vara här. Det har varit den mest fantastiska tiden i mitt liv. Så att jag känner mig så stolt och så glad att jag fick vara med om det här. Jag är väldigt nöjd. Jag skulle inte kunna gjort någonting annat. Jag gav allting. Jag var helt urladdad när jag gick av scen. Ja, nej, men hon gjorde sitt absolut bästa när det krävdes, och både hon, kören och publiken hjälpte till med ljusstavarna. Det var helt magnifikt. Jag tyckte det var så häftigt. Min mamma och pappa är här. Vi bor inte på samma hotell, men det skulle vara kul att säga hej till dem bara. Men sen så vill jag också umgås med alla här och försöka tacka alla på ett bra sätt för det. Alltså, jag har verkligen haft så kul. Men du kommer att stanna kvar, eller hur, och titta på finalen? Vi får se hur vi gör med det. Jag vill gärna göra det, men vi får se hur det blir nu. Det här är ju en helt fantastisk låt med en superbra artist. Och det är svenska folket som har valt den här låten. Vi skickar det bästa vi hade. Mm. Och den här gången räckte det inte. Det här var en sån fantastisk möjlighet för mig. Jag är 18 år. Jag har liksom hela livet framför mig. Så jag kommer studsa tillbaka efter det här. Lätt.